Hjärtligt välkommen till Hälsoskolan i Norrbotten. Nu, vi ska få höra vad som görs i Övertorne. Övertorne kommun, de har för tredje året i rad fått pengar från Skolverket. Så de har gjort en hel del grejer och nu ligger de i startgroparna för att göra nya insatser. Så här står nu självaste skolchefen Lena Hannu! Och här ska du få en mick. Och jag tänker också att vi ska väl ta upp några elever också. Ja, jag tänker att teamet för idag för Övertorne kommun välkomna upp. Moa, Mustafa och Lotta. Och Åsa! Yes, ge dem en applåd. Tack så mycket för att vi får vara här idag och för att ni är intresserade av att lyssna på oss. Det här som ni ser här uppe, det är en del av vår strategi för hälsofrämjande i Övertorneå. Och strategier i all ära och pengar i all ära. Det viktigaste vi känner nu för del 3, det är att det här projektet ska styras av eleverna. Hälsofrämjande, i grunden så är det ju då, tänker vi, ett hälsofrämjande förhållningssätt. Och då ska det alltid finnas med oss i Övertorneå. Det ska vara med i organisationen, i alla våra beslut och våra aktiviteter. Och naturligtvis kärnan som vi försöker nå, undervisningen. Och där är det faktiskt så att det enda resultatet är att det blir lärande och hälsa. Om de förutsättningar som vi ger inte ger lärande och hälsa, då är det ju så att då måste vi ändra på det vi ger. Och svaren finns hos våra elever. De är medvetna och förstår vad som skapar mening. De är redo att gå nya vägar om vi vuxna vågar möta dem. Och om vi vuxna vågar möta andra professioner och samverka och tillsammans gå nya vägar. Ett salutogent förhållningssätt, det hjälper oss att lägga fokus på faktorer som främjar hälsa och lärande. För varför ska vi egentligen göra mer av det som inte fungerar? Det som inte ger hälsa och lärande. För det är också viktigt att vi lägger den här ribban på den höjden. Att vi inte accepterar ett lärande resultat som faktiskt leder till ohälsa. Det ska vara meningsskapande, för då är det också hälsofrämjande. Motsatsen till det är ett lärande som ska uthärdas. Man ska sitta av tid. Bärga måsten som skapar stress. Autonomi, det har ett stort inflytande på vår inre motivation. När vi känner en inre motivation, då känner vi större tillfredsställelse. Och vi tycker att det vi gör är mer intressant. En verklig autonomi, då måste vi lyssna och försöka förstå elevens upplevelse. Och utifrån det faktiskt ändra våra förutsättningar. Vi tänker att elevernas röster ska vara vår kompass i det här del 3. Och att vi vågar lyssna och synliggöra empowerment. Elevens förmåga att kontrollera sitt lärande och sin hälsa. Att det faktiskt är så här att jag fattar, att jag fattar, att jag fattar. En del av det vi har gjort är pedagogiska planeringar för lärare, kunskap om hur faktiskt hjärnan fungerar, utomhuspedagogik, coachning för elever och lärare,
Aktivitetsledare, det har vi faktiskt anställt nu på raster för grundskolan. Yoga, fysisk aktivitet, frukt, frukost. Ja, jag tror jag nöjer mig där. Och vi kom överens om den här fördelningen, att jag pratar lite och så tar vi frågorna här. Ja, vi ska se först om det har kommit in någon. Visst kommer ni ihåg Menti och koden 360358? Så att ni kan skicka in frågor här. Men nu... Jo. Jag vill inte ha den. Så. Ni går i årskurs... Du går i ettan på gymnasiet. Ja, ettan på gymnasiet. Ja, och Moa, du går? Jag går i tvåan på gymnasiet. Ja, introduktionsprogram. Just det. Och, så, och då, vilket program går du? Ja, jag har precis tagit på mig att börja jobba som projektledare i hälsofrämjandet i Övertorneå. Ja, just det. Jag har precis skrivit på och jobbat i fem just dagar. Just det, ja, toppen. Men ni experter, elever här, kan ni ge något exempel på de här insatserna som ni tyckte att ja, men det här var bra? Ja, vi har till exempel haft ett café i vår skola där alla får köpa vad de vill. Där vi säljer smörgåsar och sånt där. Så det har varit väldigt uppskattat av eleverna. Och det har också visat på att många jobbar mycket bättre. Som synd där så stängdes det ner och vi skulle jättegärna vilja ha det tillbaka. För det var väldigt uppskattat. Mm. Så, ja. Så det är kanske är någonting som kommer då igen. Det vet vi inte. Så, ja, om det kan hända. Det är det vi tror. Ja. Ja. Lotta, kommer du på no- du har varit förresten på en sån här hälsoworkshop. Exakt. Ja, vad gjorde ni då och vad tog du med dig därifrån? Vänta, låt mig tänka lite. Ja. Vi satt som i grupper. Mm. Och det var kanske 5-6 pers. Så var jag ungdom och så var det lärare, folk från kvinnojouren, kuratorer. Så att vi har pratat så fick vi olika uppgifter om hur vi skulle liksom förbättra skolan helt enkelt och förbättra hälsan. Mm. Gav det några nya så här idéer eller tankar som man sen gjorde verklighet av? Alltså... Jag vet inte om det blir verklighet, men det kändes som att folk verkligen liksom lyssnar på oss ungdomar. Mm, eller när jag satt vid bordet i alla fall så lyssnade verkligen de äldre på mig. Ja. Och ville höra vad jag hade att säga. Ja. Mm. Och det tänker jag, det är ju fler som har använt just det här ordet empowerment. Och vad jag förstår så handlar det väl om att det är ju faktiskt de det gäller som ska få säga vad ni vill ha och behöver. Inte att någon annan ska säga det här tycker vi att ni ska ha. Ja. Så, vi ska se om det kommer in någon fråga. Ja, berätta mer om coachning. Kan någon av er göra det? Du har gått längre. Snälla Moa, säg det. Liksom, har du gått coachingutbildning eller fått lära dig att prata på så sätt? Ja, alltså, jag vet inte riktigt. I skolan har jag väl inte fått så jättemycket av det. Tror jag, men jag har haft med mig det väldigt mycket. Och man lär ju sig under skolans gång och ta motgångar, framgångar och sånt. Jag tycker att lärarna är väldigt stöttande i det. En väldigt bra skola där man får all hjälp som man behöver. Men och hur skulle du eller ni förklara vad coachning är? Alltså man kanske märker det mer på lärarnas förhållningssätt då till er eller hur de pratar till er eller... Jo, de försöker ju självklart alltid vara stöttande på lektionerna och sådär. Och ta till in till samtal och sådär. Det brukar även komma folk från kommunen och försöka uppmuntra oss sådär. Mm. Med lite så här, föreläsningar om sånt som är viktigt. Mm. Så det är väldigt bra. Och coaching är väl att man egentligen har ett ganska öppet förhållningssätt i hur man pratar. Att man ger inte, du ska göra så här och så här. Utan hur tänker du, vad funkar för dig? Mm. Vad kan man göra här näst? Så. Mm. Så att man själv får känna sig smart. Mm. Det är ju väldigt skönt för hälsan när man känner sig smart faktiskt. Mm. Ja. Har ni något sista? Så här, typ, något motto eller något sånt som ni kan sprida? Lyssna på ungdomarna. Yes! Bra! Tack!